Tja som oss, back med box till ny video. Idag så är det dags för vlogg. Vi ska till Västerås. Jag, Ville och Edvin. Ville, tjänare mannen, ni vet vem det är. Edvin, det, han har varit med typ... Han var med i någon video förut när vi reagerade på mina gamla videos eller någonting. Så ni känner säkert igen honom. Men gäst i vlogg idag och vi ska till Västerås som jag sa. Jag ska fixa håret nu. Sen ska vi ta tåget till Västerås. Och vi ska till Erikslund, hoppa. Sen bara, jag vet inte vad. Så ni får väl följa med. Men hur som helst, jag ska fixa frillan. Jag lär ju fixa håret så jag inte ser ut som en åsna. Jag vet inte fan om det blir så jävla bra, men det är bättre än att gå med värsta rufset. Så det får duga det, det får duga det. Men yes, nu taggar vi till tågstation så träffar vi Ville och Edde. Kom då. Ja, vi är framme nu vid stationen i alla fall. Jag ska beställa biljett och sen... Vem är det där då? Det är Ville. Vi ska i alla fall boka biljetter nu, sen så drar vi. Ja, det blir en spontanare idag. Vi ska bara hitta på massa, käka vad som helst. Liksom, så. Och nu är det som jag vloggs. Maxa med likes. 7 miljarder likes. Du måste få med 15. Länk till min merch finns i beskrivningen. Det är inte raffer då, men ni vet mina kläder. Kommentera om ni tycker om mina vlogs, vi får se. Det kanske blir lite stelt för jag har aldrig typ så här vloggat offentligt. Jag fattar många som kommer kolla på när man går ut med en kamera. Tänk er, hade jag sett någon jävla gå ut med en kamera, jag hade inte tyckt så konstigt för jag är youtuber kanske. Men... Det är inte så konstigt egentligen. Det är jag som tänker för mycket. Jag övertänker nog, men det ska bli soft idag. Vi får se vad vi hittar på, vi bara kör. Ja, alltså. Bussen skulle gå 13.38. Vi kom hit, klockan slog om till 13.38. Bussen åker iväg här på vägen. Och jag ställer mig framför vägen och gör så här åt bussen. Så att han ska stanna, för vi har köpt biljetter och allting. Och han gör så här till mig tillbaka och sen så sticker han iväg. Vilken liten fitta. Vilken tid går nästa då? 53. Så nu ska vi vänta i typ 20 minuter. Tänker du då? Nej. Nu ska vi vänta i typ 20 minuter på nästa. Alltså, jag ställde mig i vägen. Han gjorde så här, busschauffören bara. Så jag fick tvungen att flytta på. Vilket jävla mongo, nu blir jag här. Nu får vi vänta i 20 minuter. Fy fan, nu jag blir less. Yes, då har vi kommit till Erikslund. Vi ska till... Vi ska dit. Jägargiganten, som jag sa. Jag ska handla till min kamera. Vänta. Och jag vet inte vad som hänt med min kamera. Det känns som att det är så jävla mörkt. Fast vänta, jag kanske kan fixa det, vänta. Sådär. Jag vet inte, min kamera är konstig, jag får fixa den. Men nu ska jag köpa stativ till kameran. Edde Ville. Sen ska vi nog dunka lite musik inne på Elganten, det gör vi som vanligt. Det... Såklart grabbar, ska vi dra en liten pott också? Pott? Ville vi tycka att vi ska betta? Betta i Västerås, det vet fan, vi får se. Men vi ska tagga till Elganten, ni kan den. Elganten. Jag har ju haft såna här. Wireless. Jag har haft såna beats, men de har ju gått sönder. Är de här fetare? Se, sätt på dem, se. Ser det ut? Ja, det är skitsnygg. Ja. Snygg i sedven. Jag har sånt där. Du har större skjorta, jag har inte små skjorta. Vadå? Eller vad är det? Det här är ju minikort. Ja, det är sånt där. Det blir mina backer över. Det vill inte ha mina backer. Sakta ner alltihopa. Ja, det är sånt där. Vi köpte den här och sen minneskort. Så att det blir lite bättre minneskort. Så där. Så nu ska jag kunna filma med den här. Det känns lite bättre att kunna filma med sån där. Jag vinner bladden ner lite. Scroll ner. Vadå? Scroll ner, vilken färg är vi? Är det där vi? Vilken färg är vi? Vi är den där färgen är vi. Den där färgen är vi. Kom igen nu. Det är fan $150. Tänk om vi vinner. Kolla vad du. Nej. Vänta. Där. Nej, grå vinner. En. Där var vi. Den där färgen var vi. Jag grå vann. Jävla. Nej, men det var ju långt ifrån. Ja, men det betting inne på Mediamarkt. Det funkar inte så bra. Eller Elganten. Det går inte så bra. Det går till helvete. Va? Går till helvete. Ja, det går till helvete. Grabbar, kom och kolla. Ser ni eller? Det är en Weber. Det är en Weber. Fan vad bra. Det är ändå en Weber, det är ändå en Weber. Vad tycker du? Ska vi köpa med oss? Joppe, ja. Vad säger du? Nej, Weber skit. Nu går vi. 1898. Yes. Vad tycker du om det här?
Om jag ska säga det själv så var det ett bra köp. Det ska, jag ska säga det själv, det var ett bra köp. Men jag vet inte varför det är så jävla ljust, min kamera är ju så konstig. Jag vet inte om jag ska, hur jag ska visa er att, hur den sitter liksom. Om man filmar, ingen sitter i den här bilen, jag kan visa. Kolla, så här ser det ut liksom, ni ser. Det är liksom, jag håller i den så här, jag vet inte fan om ni ser. Jag tror ni ser. Så det är nice, den är skön den här. Nu det kommer bli bättre vlogs, det kommer se bättre ut. Så det är fräscha upp garderoberna. Ja, jag vill äta. Jag är sugen på mat. Yes, men vi ska käka nu. Ikea blir det. Det blir Ikea och det blir väl, vad blir det? Kycklingar på mig. Ja, kycklingar på fritt. Ville, du ska inte äta. Nej, men vi ska fylla på och dricka så Ville får dricka gratis på då kan man fylla på till Ville. Ja, men vi ska käka nu. Vi tog såna här också. Så här kanelbullar, typ att de är billigare, så jag funderar på det. Vi ska ju vara ikväll, eller hur? Mm, vi ska vara senare ikväll när jag kommer hem. Fundera på då om man ska köpa massa kanelbullar, kör man typ någon challenge. Men vart är det här någonstans? Det är nere där nere. Det är nere vid... Så tar man så här, köper typ 20 kanelbullar, sen är det en mot en, så tävlar man som orkar äta 10 först någonting. Eller 5, eller vad ska man ta, någonting. Vi får se, men nu ska vi käka, så nu... Vi kan köra vi 3-5 var. Ja, vi käkar nu. Vi ska inte kolla på lite kläder nu. Tyvärr så finns inte min merch ute i butiken än. Det kommer väl om ni likar videon. Så kanske kommer merch i butik, vi får se. Vi ska kolla på lite kläder. Så får vi... Jag är inte bestämt. Edde, vad ska du göra? Han går bara och pratar i telefon. Men... Ja, vi får se. Vi bara softar lite. Så... Yes. Jag ska nu köpa den här, jag vet inte. Men det kanske är lite... Kolla om vi viker upp armarna så här. En sån här, fast large. Ska jag ha. Bra grej. Bra skit. Nu får jag inte kolla på min feta mage. Är det vart ska vi nu då? Ska rakt in här. Jag blir ett snabbt. Va? Vad ska vi? Kennedy. Är det där så här street... Ja, exakt. Det är här man köper kläder. Nu ska jag handla kläder. Jag handlar på min där. Det vad händer? Ja, jag ska köpa kläder. Va? Köpa kläder. Det blir den här och så blir den andra alfan tror jag. Är det ska köpa Diff and Paris? Ja, det är bra. Ja, den där är snygg. Jag sitter. Alltså jag vet inte fan, det här är typ inte så alltså, kläd för mig, det vet inte fan. Jag köper mer rikemansbarn. Jag köper mer, jag vet inte fan, det här med street, det är inte jag. Det är lite roligt, jag sa precis att det här är inte min stil. Men... Ja. Nej, det är jag som övertalar. Ja, jag ska köpa den här, det är en alfajacka, jag tycker den var fet. Tack till Edde som tipsa. Jag vet inte om det syns. Alfajacka, så det får bli. Det får bli en alfajacka, vet du fan egentligen jag... Jag får se någon så att det är... Vadå? En modeshow får man säga. Men modeshow? Men jag tycker den var tung så ja, det... Ja, det får bli den. Ja. Ja men man ser inte på den då. En vanlig runda eller? 3-9. Ja, nu fick vi skjuts hem från av Williams föräldrar så att... vi slipper ta tåg, vi slipper ta buss, vi slipper allt. Ja. Ni är jättesnälla. Visst är det det? Ja. William, visste du att jag älskar dina föräldrar? Ja, nu vet jag. Va? Nu vet jag. Ja. Har du stängt av den sen så kan tala om att ni skulle till, någon parbutik eller vad var det? Ja, vuxen.se. Är det där var där faktiskt? Ja. Ja, ni tror att den ligger. Köpte en till dildo. Ja, en till. Ja, då har vi köpt dem. Jag vet inte fan, jag tog micken. Jag tror inte ni hörde någonting inne på donken. För William hade stängt av micken. Är du med huvudet? Det var ju för fan du. Det var William som stängde av micken. Men vi har köpt nu, vi ska käka sen. Vi hörs när vi kommer hem till Ville. För vi ska hem till Ville nu. Vi ska åka bil hem till Ville. Så vi hörs när vi kommer hem till William. Ja, hejsan då. Välkommen till min första haul här på kanalen. Då ska vi ta första påsen här. Då ser vi en... Gantjacka som redan är genvänt, så den behöver vi inte. Nej, här! Men här har vi då ett av köpen idag. Edvin köpte Defend Paris, här reppar fransmännen. Det är bra jobbat, Edde. Vad tycker du om den, 1-10, Edvin? Jävligt snygg, 11. 11, oj, det var bra betyg. Och sen har vi det jag köpt, lite Gant-kalsonger köpte jag. Och så köpte jag en Gant-tröja. Det är typ, alltså den här modellen ny, Ville? Har den funnits länge? Den är ganska ny. Den är ganska ny, jag tycker den är ganska fräsch. Typ så här sweatshirt, eller så här lång tröja, fast tjock, fast lång, fast inte luva, eller jag ser, ni förstår. Så det köpte jag, det är jag nöjd med, det får också 11 av 10 även. Så det är samma dig. Och sen har vi Williams storpåse. Storpåsen. Då kan vi börja med Williams jacka som William köpte, en Levi's jacka. Är du nöjd, William? Ja, jag är ganska nöjd för fan. Ja, bra, Ville. Bra att du är nöjd med grejerna. William köpte byxor, Tiger Sweden. Han har inga pengar kvar nu. Den här köpte jag, som jag redan visar.
Alpha Industry jacka, så jag är jävligt nöjd med den. Så det har varit nice där. Ska vi avsluta vloggen nu? Ja. För att tänk, minneskort är slut och så vidare, men jag tror vi tar och taggar. Men hoppas ni diggade den här vloggen. Det var en dag i Västerås med grabbarna och vill ni ha mer vlogg som jag redan sagt, lämna like och ni får ha det bra. Vi ses i nästa video. Peace!